Det är fredag. Alltså jag ser inte bra ut idag. Jag ser så jävla trött ut. Jag är typ lila runt ögonen. Helt jävla lila. Idag är det fredag. Jag har egentligen inga planer eller jag måste spela in en video. Jag vet fan inte hur jag ska fixa det. Alltså jag är så trött. Jag hoppas, alltså jag har ändå varit vaken ett tag och det blir aldrig piggare. Så nu måste jag först på stan och hämta ut ett paket. Och sen spela in den där videon då. Sen hade jag och Fanny pratat lite om att festa ikväll. Men jag vet faktiskt inte om det blir så. Det känns som stressigt. Hon jobbar till 8 och jag vet inte heller hur jag ska hinna. Men jag är lite rädd för att gå på stan. Jag har kommit på att en av mina största rädslor, det är ungdomar. Fulla ungdomar. Och det är studenten idag, tror jag. Och sen har det varit så himla mycket raggar ute den här veckan. Det finns ingen värre när det står en bil utanför. Är det kul? Får ni ut något av det? Vad är det? Nej. Jag önskar att jag kunde säga att inte jag hade önskat det där, men då skulle jag ljuga. När jag var ung var liksom min största goal in life var att åka syrmärsa med en kille. Man bara, skaffa någon annan hobby. Liksom det finns bättre grejer i livet. Till exempel shopping. Nej, men jag tyckte det borde finnas en lag. Bara, alltså, för det är ändå lag så på lägenheter. Bara, du får inte vara ute. Eller du får inte ha livat efter 10 eller något sånt där. Och så tycker jag att det borde vara ute i stan också. För annars ger du ingenting. För då, okej, det är tyst i lägenheten. Men står några raggar utanför. Ja, hur ska man då kunna sova? Då är det absolut ingenting. Jag tycker i alla fall att raggarna borde fara till skogen. Och då kan de ha sina raggarpartyn. Men ha inte utanför mitt fönster. Fatta. Jag sömnbrist efter den här veckan. Sen har det varit så himla varmt. Alltså vårt sovrum. Det går inte ens komiskt. Ja, jag fixar resten av håret senare. Nu går vi på stan och gör bort skiten liksom. Kom igen, vi går. Den här dagen började inte bra. Jag skulle gå på stan. Och sen, alltså jag... Det här kanske lite timme här. Men jag kände bara att jag fick ett extremt diarréanfall. Så jag kunde, alltså jag var helt svettig och bara... försökte att överleva. Ja, det var en liten sidnot. Men sen kom jag hem. Och så har Viggo typ andningsproblem. Så nu måste vi få in akut på veterinären. Vi har ingen bil för mammas bil var på lagning. Så vi fick låna Isaks föräldrars bil som tur var. Så nu väntar jag på att hans pappa ska komma. Så ska vi få dit direkt. Jag grinar och jag är rädd. Nu försöker vi sova. Men kolla som hur han hickar med huvudet. För att han inte får luft typ. Åh. Stackaren, han är nedsövd. Han ser konstig ut. Men fin. Nu ska de kolla i hans hals om de hittar någonting. Så här ser det ut. Hästspilt där vi typ i. Åh gud, vilken kaosig dag det här har varit. Det var ju i alla fall ett grässtrå som Viggo då hade lagt i sin hals. Och det var som så himla långt bak så de var tvungna att söva han för att kunna få upp det. Men ja, det var ju så himla tur ändå att det bara var ett grässtrå. Jag började så tänka ändå bara worst case scenario. Bara, han typ hjärtfel, han är sjuk, han är döende. Man tänker liksom alltid på det värsta. Men det var bara ett grässtrå och nu är det ute. Och det kostade 1200 kronor att han ska läta det där. Så nu känner jag så här att Viggo, du får betala delen av din hyra. Nej men ät inga mer strån. Men så det är som att hela dagen har ju verkligen blivit förskjuten. Nu ska jag spela in en video och klockan är typ 16:30 och jag skulle egentligen vara klar med den här för länge sedan. Och sen har jag varit och sminkat mig skitlänge och vad jag gör blir jag ful och allt suger och jag vill dö. Ungefär på den nivån känner jag nu. Nej men alltså, jag vet inte vad som händer men... Ja, råkonstigt utseende. Och så har jag typ helt röda ögon och jag ser helt... trött ut. Ja, men nu ska jag spela in den här videon så jag blir klar med mitt liv någon gång. See you later! Ja. Ska vi festa inte? Ja. Vadå, det var lite kul. Det kan inte vara för seriöst. Okej, kan du ta en bild också? Ja. Kanske typ på balkongen? Kolla, det är bra. Ser det bra ut? Ja. Nej! Jo, det gjorde det väl. Vadå? Det såg inte bra ut. Vi måste ha en annan miljö. Okej. Ja, men konstigt. Typ av den här vägen då? Ja, som är ren typ. Åh, jävlar!
Har du matat? Inte så jävla nära. Ja, typ. Det är som helst. Ja. Det är inte att det är sådär. Men alltså jag ser ju om möjligt ännu kortare ut. Höll jag här nere såg du ut som en... Ja, jag kan pröva det också. Jag får ta en sån. Jag är hellre jätte en pygmé. Okej. Men där är ju dubbelhaka. Men lägg ner. Jag såg ju ut som en bitch. Ja men sluta, du ser bra ut. Det är ja, men en sista, nu, där hittar vi rätt läge. Ja. Men håret borde man ju kamma. Du borde vara bara som du är. Du är avsnitt. Ja, det här kammar, det är mitt vanliga jag. Ja. Ja. Oj. Alltså nu är jag helt slut. Klockan är 8:30, nu känns det som att nu är jag typ äntligen klar. Med den där filminspelningen, vi har ätit middag, vi skulle grilla halloumi på grillen ute. Men sen så var det som att det tog för lång tid så den slocknade, så var jag liksom förbannad att vi inte steka skiten. Så det var alltså där. Sen är jag nu då fixa om, eller okej, alltså jag var tvungen att bättre på makeupen, fixa håret för det var för jävligt. Och prova olika kläder. Det blev helt enkelt min nya favoritkostym från Zara, som ni kanske har sett nu och missat att filma. Och alltså förvånansvärt bekväma, men jag tror att jag kommer åka dit på grund av det här. Öppna rumbers. Så ja, nu tänkte vi typ partaja lite grann. Fanny skulle komma hit, kanske någon visexkompisar. Bara ta det lugnt, chilla. Alltså det är som sommar nu, det känns som att vi må hitta på någonting. Kanske gå ut, ta en liten drink på stan. Nu måste jag svalka mig. Jag har total influensa. Total vätskebrist. Men jag måste stryka det här. Det är det enda som saknas. Visst är den här kostymen så snygg? Och så har jag lånat Fannys Caroline Sedbom i hängen. Alltså, ser ni hur brun jag har blivit? Okej, nu har jag busat med, men jag har ändå bara busat med en gång. Annars brukar jag inte bli så här brun då, utan jag har fått en egen färg i mig själv. Så imorgon ska det vara sol, full sol, så då jävlar ska jag pressa. Det blir ju mitt nya intresse. Ja, nu, det är drink. Vad då för spel? Kul, liknande spel. Nej. Jo. Nej. Det var inte det. Jo. Du vet att jag hatar utomhuslekar. Nej, det är sommar nu, då kan man göra. Det är kallt och jag ska ha hyrklacka. Men då får du ta tennisskor till mig. Varför har de tänkt vara det? Ja, jag vet inte. Jag är här ute eller på Simon eller... Nej men seriöst, let's be real, bitch. Jag vill svara ärligt. Ja, jag har svarat så jävla ärligt jag kan. Ska du ha en drink? Nej. Jag avvaktar. Va? Jag avvaktar. Var är det Karen? Jag är inte väg. Jag är tom. Jag älskar när jag ska ha en tjatig röst. Nej. Jag heter en lava, habibi, jag är het. Nej, men varför fyller du då? Du har inte sagt grattis. Nej, men jag vet inte var ska jag skriva det. Snap. Grattis min älskade sårade kar. Alltså nu har jag totalt tappat räkningen. Jag fick faktiskt en snap av en tjej som jobbade som bartender. Då hade hon gjort min Solero-drink och hon sa att hennes kunder älskar det. Så det är liksom så här: hashtag goals, hashtag I need to be a bartender now. Jag lever. Lite stark. Ja, förra gången var också starka. Ja, jag tror att originalreceptet är... Man kan ju säga att originalreceptet är lite starkt. Så att... men det är bara att ösa på med mjölk typ. Så! Klar! Äntligen har Fanny gjort sin appearance on the party. Säg hej, syster! Tja! Tja! Länge sen! Fanny har beställt. Du skulle ha gjort en alkoholhål på min kanal. Kan du göra det? Snurr. Nästa vecka när jag har beställt mer. Ska du beställa mer? Nej, jo. Jag har inte pip. Va? 700. Åh fy fan! Ja, säger du det. Ja, då fattar jag. Då är det tre stabila. Ja, 1, 2, 3. Det är en. Ska du kolla hit då? Ja. 1, 2, 3. Ja, det var ju bra. Du kan ju ta på mig när jag är Beyoncé. Ja. 1, 2, 3. Alltså jag såg ingenting som Beyoncé. Nej, mer att tuts. Wow, vilken härlig dag. La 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 la.
Alltså vet ni hur mycket jag älskar sirener? Det är det bästa jag vet. Okej, gissa klockan. Den är 2:30. Och det är så här ljust. Nu går jag hem från klubben. Alltså det är så jävla skönt att bo nära klubben. Så jag bara, gå ett kvarter bort. Hemma. Liksom. Och alltså, jag har haft så kul ikväll. Det kändes bara, alltså när vi ändå började den här kvällen, då var det som bara, vad fan ska komma nära bli? Inga planer, men det blev så himla kul. Nu ska jag hem och sova. Ska se om Issa är vaken. Så, let's go inside. Sambuca, vad som är ny. En ny favorit i livet. Man lär sig något nytt varje dag. Idag lärde jag mig sambuca. Vi ses. 04:22. Life, åh gud vad rött du är. Life of a YouTuber. Ja, det känns faktiskt värre att jobba på natten nu när jag kom hem än att spendera timmar imorgon när det ska vara full sol. Och spendera det inför datan. Så det kändes ändå rätt bra. Nu har jag ändå redigerat i en timme, så nu får det vara nog för idag. Jag har ändå kommit en bit på vägen imorgon. Men nu är det läggdags, ta mig fan, säger jag bara. Verkligen. Liksom soluppgång och nu ska vi gå och lägga oss. Godnatt! Nubbe och sill, vi gör vad vi vill. 5 veckor semester, nu är det chill. Ligga och gassa i Visby och jassa. Samla på nummer, springa runt och hassla. Hälsa på morsan i stugan i Skanör. Första vita helgen, jag tror att jag dör. Nananana, jag vänder om. Jag vinner när vi ska rinna. Vad problemen fortsätter om man säger så. Tack för mig. Nej men hörni, nu är det lördag. Jajamensan. Och klockan är typ 2:30. Oh, ja, men jag sov det till typ 1:30 för jag gick ju och la mig 4:30. Men så då tänkte jag att jag skulle bli klar snabbt idag. Men sen skulle Fanny ha hjälpt med en grej så det tog tid där. Så ja, men nu är jag typ lite klar med jobbet. Det är 23 grader ute, solen skiner. Alla är på picknick utom jag. Men jag tänkte sätta mig på balkongen nu. För jag har ju påbörjat mitt uppdrag, bli brun. Men det här, alltså jag blir så himla torr på halsen så varje gång jag busar mig blir jag så här fläckig, kul liv. Men det var en kul kväll igår, jag mår faktiskt inte så dåligt. Jag mår bra. Jag vet inte hur bra det känns. Fast då känns det som att jag alltid säger bara, alltså jag är typ inte bakis. Sen går det några timmar och bara, men klockan är ändå typ 2:30 så nu känns det som att jag brukar må så snipp. Men nej, sen är jag redo för livet. Jag har inte så hänga ögon heller som jag brukar vara. Det var typ för att, alltså jag tror jag tog rekord på mig själv igår, alltså att dricka så mycket vatten. Annars brukar jag som, ja men för det är ändå bra grej att vara vaken sent. För att gå så här, timmarna går, du dricker mer och mer vatten, du är vaken. Jag kommer förut tänkt, alltså när jag var ung, då tänkte jag bara, då ska jag vara typ alltid vaken så länge som möjligt. För jag visste bara, då blir jag mindre bakis. Tips till ungdomar, nej jag skojar bara. Drick inte alkohol, det förstör hälsan och även ditt liv. Nu går jag ut på balkongen. Värt. Just när jag kom ut blev det så här många mål. Här alltså. När jag ska dra utanför kritikonen Tjackisen står och dyrkar något av låten Dorsan samma skummer i skrämmarlandsåren Men kom en till mina områden Sitter fast i psykosen Välkommen till mina områden. Dagens outfit kommer här. Morgonrock, kappalsrea, skor, River Island. De är lite trånga där fram, därför har jag på mig dem nu för att liksom utvidga dem. Hallå! Isak kommer nu! Kasta ner! Har ni inget? Fanny! Men nu är Isak här och ska ta emot det! Vi vill ha papper! Har ni bara en? Vi har inget! Riv av lite! Undrar om någon har det? Jag tror inte.
Sovbrillor äter de inte lönt, eller? Nej. Jag fan inte. Hej, från Sandrisen i paniken. Jag har jobbat hela dagen med videon och bloggat och så. Och jag tror jag klarar typ 5. Sen började jag städa och sådär. Och sen Isak bara, ja men nu är det grillparty. Jag bara, vad fan säger du? Så jag var tvungen att skynda mig, duscha mig, sminka mig. Nu är klockan 8. Nu står mamma och väntar på mig så jag måste dra nu. Häng med på party. Igen. YOLO, you only live once. The summer is here. Come on, let's do this. Sun is shining. Okej, totala stresspaniken. Men här har vi festoutfit lördag. Lite somrigare, ljusare, flowery. What do you think? Mattan inte funkar. Där ja. Mot klubben. Funkar inte. Nu kan du få åka och stoppa riktigt av det. Så låter det. Nej, brrrr. Okej, jag ljuder nu då. Nej, det blir inget sant. Ja. Man ska inte bara hota. Nej. I vanliga fall. Nej. You should let me love you. Let me be the one to give you everything you want and need. Baby, good love and protection. Make me your selection. Show you the way love's supposed to be. Söndag. Och jag kände jag väldigt mycket snor. Men det blev inte så mycket filmat igår. Sorry for that. Men det är liksom när man är med okända människor, då känner man sig inte alltid så himla bekväm. Men ja, det var en spännande kväll. Det var lite annorlunda, men kul. Vad säger du? Ja. Det blev ingen utgång för oss, utan vi for bara till en annan av Isas polare. Och sen när vi skulle hem, då insåg vi att vi hade glömt nyckeln på den första festen. Så, och vi hade ingen annan. Så vi tvingade ta en taxi tillbaka, hämta nyckeln, men vi tog oss hem i alla fall. Så, nu är det söndag. Klockan är typ 3 eller något sånt. Vi är ute och rastar våra söner. Sen vet jag inte vad vi ska göra. Bara chilla, nu har vi festat 2 dagar i rad, herregud. Too old for that shit. Så nu blir det lugna puckar idag. Visst. Oj, oj, oj. Så fina ni är. Men ät inte allt, då ser vi då. Hej! Hur sitter du? Hur mår du? Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Oj, vad gör Lindy? Jag lekte med rumpan. Hon ska alltid ha rumpan upp och visa den. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Ni är sötisar. Ja, ni är söta. Ni är fina och söta. Och snälla. Jag mår inte så bra idag, känner jag. Klarar inte av 2 dagars partajande. Too old. Jag är jättehungrig, jag har inte ätit någonting idag. Så nu har jag skickat Isak och köpa mat åt mig. Det blir väldigt snällt. Han borde komma hem när som helst. Sen har, alltså idag blir det verkligen lugna puckar. Myskväll med sönerna. Måste se sista avsnittet av Torpeden också, jag har inte sett det igen. Tvättade dig. Oj, kliade. De var ju tvungna att raka han här. Stackars. Gud, jag har inte kollat på det. Så han har inget hår här. Lillskrutt, hur vart det där? Det vart ju inte så snyggt. Du skulle behöva några extensions. Ska ha dem med Rapunzel om du kan få en tid. Men jag vet inte om de har den här ulliga kvaliteten. Det vet jag ju inte. Men alltså nu har de kollat hur gullig är benen bakåt. Jag har inte benen bakåt. Och fin svans har du. Ja, du är en liten rövunge. Det vet du väl. Tack älsklingen. Hör ni, det här är min mat. Ni får äta er egen.
Äntligen föda till oss alla. Vi kan dela. Myskväll med killarna. Se en dokumentär på SVT. Det är fortfarande det. Senare, hörni. Nu är det natt. Alltså klockan är 1:02 på söndagen. Det är inte bra för någon av oss. Man ska inte vakna så här sent. I know. Typical söndagar för mig. Förut var det alltid så här typical Sunday. Bara, du går och lägger dig 9-snåret. Men nu känner jag typ i 9-snåret. För istället blir det så här. Ja, men jag har sett mig typ redigera lite grann här. Och då blir det ju att jag inte kan sluta. Så nu har jag faktiskt redigerat väldigt mycket. Så det känns som skönt att ha gjort bort det. Men alltså ändå, för nu börjar jag typ, först nu börjar jag bli pigg. Jag har varit skittrött hela dagen och bakis och bara orkat mer. Men nu bara man lite piggare vid 9 på kvällen och då bara att det är lika bra att jobba lite grann. Men det känns typ som att den här vloggen sög. Det känns som att jag inte pratar mer någonting. Så har jag inte sagt ett enda vettigt ord. Jag bara, jag hade diarré så när jag var bara på fest hela tiden. Liksom, kul. Ja. Jag känner mig ändå på så himla bra humör nu för tiden. Det är som bara ofta man vaknar glad. Och det måste ju vara för att sommaren äntligen är här. Livet leker. Och imorgon ska jag tvätta. Äntligen. Då mår jag bra. Nej men alltså vet ni hur panik jag har haft ikväll? Det har jag glömt att säga. Jag har spenderat väldigt lång tid att leta tvättstuganyckeln. Alltså jag tror jag skulle dö. Jag letade över jävla allt. Varenda jävla vrå. Och jag bara, det är kört. Jag var nere i tvättstugan och bara, är den här? Nej. Så nu, nyss hittade jag den. Alltså nu känner jag typ att nu kan jag gå och lägga mig. Först hade jag bara ångest över att den var borta. Bara, det gör så ont. Men jag tror det känns. Det är ont i hjärnan för att den är borta. Bara, var fan är den? Man försöker tänka igenom så här hela scenariot. Bara, vad hade jag för kläder? Vad gjorde jag då? Men det hade jag av någon anledning lagt den i Isaks tröja som inte ens kan komma på att jag har haft på mig. Så det var ju jävligt konstigt. Ja, det var våran spännande dag. Vi var egentligen bara chilla i soffan. Sen hade Isak en kompis här så vi såg sista avsnittet av Torpederna. Åt godis typ. Det var våran kväll. Sen hände då nyckelincidenten och redigeringen. Funny day. Men imorgon skulle det regna, det känns ju sådär. Men, det kan ni få göra ibland, liksom. Man ska inte klaga, det har verkligen varit hur bra väder som helst i en vecka. Så det kan väl regna en dag. För sen såg jag skulle sol igen. Yay! Men nu är det läggdags för familjen. Isak är också vaken så jag ska säga till han bara, nu är det läggdags. Sönerna sover då. Alltså de var så snälla idag, gud. Alltså de är så jävla underbara. Nu känner jag typ att jag börjar grina. Nej men ibland blir jag rörd när jag tänker på dem. Hur fina de är och underbara. Så Theo ligger och gosar med sig i soffan och Viggo ville vara med mig. Ja. Han ville inte vara ifrån mamma utan han måste sitta i mammas knä. Kolla hur söt den är. Ja, du är söt. Du är en liten boll. Åh, jag älskar att ha djur som gillar att vara bollar. Ja, men då var det egentligen allt för den här vloggen. Nästa video vet jag fan vad som händer. Gud, har jag så här konstigt hår? Jag vet, alltså jag har egentligen inga planer för den här kommande veckan. Så vi får helt enkelt se vad som händer. Vi ska väl hitta på något kul. Jag har i alla fall tänkt spela in en ny makeup tutorial. Alltså en ny full face makeup. För det känns som att de som jag har på min kanal suger. Och jag mår as när jag tänker på dem. Så det hade jag tänkt göra. Det var faktiskt någon som kommenterade på min blogg. Att jag borde göra en ny sminkvideo. Och det är faktiskt himla kul så. Och har ni några mer önskemål är det bara hojta i kommentaren. Men känner Sandra, kan du göra till fler så här tutorials bara hur du trimmar moppen? Ska köpa ett nytt rör typ, vilket borde jag köpa, vilket trimrör liksom. Då kan jag kunna hjälpa till där. Sen finns det ju som så här enkla tips man kan ha för att trimma moppen liksom. Ta bort blindtarmen, det går så jävla mycket hårdare, axeln blir brutalt. Nej, jag ska bara. Alltså jag saknar verkligen att ha en moppen, det var det bästa och jag älskade den så mycket. Sandra Lindahl. Nu ska jag försöka sätta världsrekord och köra på bakhjulet. Tagning 3. Tjenare. Jag är som Sandra och jag är fan bäst med hoppe. Jag har kört sist ut där, vad kan vi säga, 2 timmar. Jag ska nu sätta världsrekord. Look and smell. You will like it. Det är lite.
lite så här moppinformation, det har jag om ni skulle vilja ha det. Glöm det där med blindtarmen, ni hörde det inte av mig. Ding, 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 ding. Ja, men hallå, nu ska vi sova. Vi hörs i en annan video. Godnatt! Oh, how about a round of applause? Yeah, standing.